Och my ladies and gentlemen, det har blivit dags för vår allra första programpunkt. Den är väldigt intressant och ack så viktig också. Vi pratar om det digitala utanförskapet och att det växer. Det hotar även demokratin. Och vi vill ställa frågan, hur ser bilden egentligen ut? I detta samtalet kommer vi lägga grunden för hela dagen. Till vår hjälp så har vi tre stycken magnifika, magiska människor med oss. Vi pratar om Nils Hertzberg från Digitaliseringsrådet. Vi pratar om Kerstin Ivarsson, Ahlstrand från Begripsam och även Jannike Tillå från Internetstiftelsen. Hej på er! Hej. Hej! Hej! Härligt att se er! Ja, att vara en delaktig medborgare i vår digitala tid. Vad krävs att kunna säga att jag är det? Vill du börja, Nils? Det kan jag göra. Jag tycker ofta man förenklar det här, är man delaktig eller inte, och det är inte så ett eller noll. Utan man, för första kan man vara delaktig i olika grad. Man kan ha uppkoppling men inte veta hur man använder den. Man kan komma in på tjänster men inte kunna få ut värdet av det. Så det är olika grader. Och sen är det inte heller statiskt. Det är inte så att jag är delaktig, du är inte, utan det kan bero på situation med mera. Så att begreppet används för enkelt, tycker jag. Mm. Och det här är ju vad den här debatten handlar om, och att försöka nyansera hur bilden ser ut. Jannike, ni på Internetstiftelsen har ju gjort Svenskarna och internet en rapport i många år. Hur ser den sanna bilden ut av tillgänglighet till digitala tjänster om vi tittar på olika grupper? Ja, man kan ju börja med att säga att år efter år så täcker vi gapet. Vi säger de som är digitala och icke-digitala. Det här 1 och 0 på ett sätt. Så färre och färre har inte tillgång. Men vi ser också att det är en stor skillnad i färdigheter och kunskap och förståelse mellan olika målgrupper. Och det är den viktiga frågan, precis som du är inne på. Vi måste se det här på två sätt. Tillgång, du har utrustning och uppkoppling. Sen ska du ha färdighet och kompetens och förstå helheten, för den är ganska komplex. Mm. Ja, det låter typ som att man finner sig på en trappa, man ska ta olika steg. Och jag tänker att vi ska hoppa tillbaka till båda eller inspel, men vi ska också kliva in på nästa fråga till Kerstin här. Begripsam har gjort en studie med svenskar med funktionsnedsättning och internet. Vad kan du komplettera med för insikter utifrån det vi har hört här redan? Vi har genomfört den här undersökningen två gånger, 2017 och 2019. Och vi ser ju att det finns en digital klyfta. Och för vissa grupper så är den här klyftan stor. Och vi ser att den finns redan för de yngre åldersgrupperna. Och klyftan kan bero på att man kanske inte har den utrustning som krävs. Man kanske inte har tillräckliga kunskaper för att använda den utrustning man har. Men vi ser också, vilket är skrämmande, att en tredjedel av de som har svarat på vår undersökning och har en funktionsnedsättning, de har inte mobilt bank-ID eller annat sätt att identifiera sig digitalt. Och det kan skapa stora problem. Okej, och vilka grupper är det vi pratar om här när du beskriver detta? Det är ju främst de som har gått i särskolan, de som finns i daglig verksamhet, har aktivitetsersättning, bor på särskilda boenden, har låg inkomst eller är man med funktionsnedsättning. Okej, så alltså det kan skilja sig där också. Mm. Det här med mobilt bank-ID som Kerstin är inne på, det är liksom centralt för att förstå det nya, om vi kallar det nya gapet. Ja, precis. Det är ju en knäckfråga att kunna identifiera sig för att tillgodose sig alla möjligheterna med de digitala samhällstjänsterna. Mm. Och där ser ju vi att de här som vi kallar sällananvändare i vår undersökning, Svenskarna och internet, de som använder internet mer sällan än dagligen, de har i mycket mindre utsträckning mobilt bank-ID och de utnyttjar samhällstjänsterna i mycket mindre utsträckning. För de klarar inte av det helt enkelt. Vad händer, Nils, när du är digitalt utanför? Jag skulle säga att det händer en massa saker. För första, det här utanför, det är samma gamla vanliga utanför som alltid har funnits. Men det digitala kan förstärka det eller förmindra. Och det som händer är att man kommer utanför på så många sätt. Det är praktiskt, ekonomiskt, att deklarera, ta tillvara dina rättigheter. Men det är också socialt, att kunna delta i samhället. Så den delen, på det sättet, så växer utanförskapet om man inte är med. För det är så mycket som man behöver det här hjälpmedlet till. Mm. Och finns det ett samhällsperspektiv i det här? Du representerar Digitaliseringsrådet. Ja, det finns det. Jag tycker egentligen att det finns flera perspektiv. Om man tittar på det mänskliga perspektivet först, så lämnar man inte folk utanför. Vi har ju i Sverige och många länder ett sorts samhällskontrakt där vi vill att folk ska vara med och att det är ett värde i sig.
Sen om man är mer krass och samhällsekonomiskt så har man många utanför som behöver upprätthålla dubbla system och det är jättedyrt. Och sen egentligen ett tredje perspektiv, det är när du utformar tjänster för att få med alla, då är det bra. Då är det bra för gemene man. BankID är superbra för mig för det är så lätt. Så att det har många perspektiv från samhällsperspektiven. Mm. Ja, tack säger vi till er där. Men också har vi fler frågor. Jag vill hoppa tillbaka till Jannica och den här kunskapstrappan eller att det finns gap och vi ska klättra. Vad är det för steg som vi ska ta? Räcker det med att ha kontakt med nära och kära på internet? Eller hur ser du på det? Det är ofta en jättebra inkörsport. Man vill ha kontakt och nu under den här perioden när många är i karantän så har man ju sett att utvecklingen går ganska snabbt för att just komma igång med videosamtal och annat. Men det är ju en första ganska basala nivå. Du ska kunna skicka e-post, du ska kunna förstå identifiering. Men du ska också kunna förstå hur hela digitala världen hänger ihop. Det handlar om säkerhet, it-säkerhet, att inte bli lurad. Det handlar om att förstå algoritmer. Alltså det är en enorm karta av kunskaper. Och många har kanske 3 av 15 delar med sig. Och det viktiga är att vi höjer kunskapen på alla nivåerna för att man ska vara en medveten användare av internettjänster så behöver man mycket med sig verktyg. Mm. För där tänker jag att vi måste förstå att när vi började, jag har hållit på med nätet sedan 95, då var inte till exempel AI en fråga. Jag behövde inte förstå hur en tjänst satte en cookie på mig och hur jag delade uppgifter. Så att komplexiteten i vår användning har också ökat ju. Hur kan vi mer hjälpa människor att röra sig uppåt i kunskapstrappan, Kerstin? Ja, alltså det du nämner det är ju liksom att typ befolkningen behöver bli mer utbildade och kunna mera. Men jag tycker också att det handlar om att de som producerar tjänster för internet, de behöver ta fram bättre och mer tillgängliga tjänster. Det handlar både om myndigheter, offentliga organisationer och även privata aktörer som skapar de liksom mer tillgängliga tjänster så blir det ju mycket lättare för oss alla att vara med. Så skulle jag också bara vilja säga att en del behöver också tillgång till hjälpmedel. Och man ser sin dator, surfplatta, mobiltelefon som hjälpmedel. Men det klassas inte som ett hjälpmedel idag. Mm. Vad har ni sett mer i er undersökning om hur digitalt utanförskap påverkas om det dagliga livet? Ja, men man hamnar ju utanför och till exempel då om man nu inte har ett mobilt bank-ID och man kanske ska boka tid hos läkaren och sådär så då lyckas man inte med det själv. Man blir beroende av att ta hjälp av andra. Man kanske vill e-handla fast man inte vet hur man ska göra. Då blir man ju, måste man ta hjälp av andra. Man blir inte utlämnad. Mm. Och vad finns det för mer risker, tänker jag, Jannica, där när man är... icke medveten, man inte kunde använda digitala tjänster och man hamnar utanför. Vad finns det för risker där egentligen? Det finns ju jättemycket risker. Det handlar om digital källkritik, att du ska förstå vilken information du tar del av och kunna värdera den. Du ska inte bli lurad när du handlar på internet. Det är ganska lätt att bli. Vi ser ju att internetrelaterade bedrägerier ökar lavinartat. Och det är ju de här grupperna som är mer utsatta. Det handlar om näthat, att kunna skydda sig från det. Det är en enorm palett av kompetenser och har du inte dem med dig så finns det risker. Och det är precis som Ingrid också inne på att du hamnar utanför socialt men också att du blir utsatt på ett annat sätt. Ja, det här låter ju väldigt allvarligt. Enorma risker och så. Ibland kan ju folk säga att det är ingen fara, det är inga konstigheter. Det här med internet, det är lugnt, det löser sig. Det finns siffror på hur många som använder sig av internet och så. Men ni menar på då liksom, vi behöver kavla upp armarna här och göra jobbet fortsatt. Är det du säger? Alltså, vi ska inte skrämma människor. Internet är fantastiskt. Alltså, det är verkligen min grundsyn och internetstiftelsens syn. Och det är ju ett fantastiskt verktyg på alla sätt. Men vi ska se till att alla kan vara med. Och som du säger, vi ska utveckla tjänsterna så de fungerar för alla typer av målgrupper. Där har vi kanske ibland både privat och offentlig sektor lite att lära. Mm. Jag tänker relatera till den tid, vi spelar ju in det här i maj 2020, mitt under corona. Riskerna med att så mycket av samhällsinformationen har varit nätbaserad och appbaserad. Vill ni kommentera det? Vi var ju inne på det här dubbla utanförskapet. Har du då inte tillgången till de sociala kanalerna, du är redan isolerad, du kan inte handla på nätet eller boka ditt vårdbesök och du kan inte ta del av all information som man hänvisar till. Sen har vi haft mycket bra information i andra kanaler. Vi ser ju att många av de här målgrupperna använder ju andra, till exempel tv är viktigt för dem. Men det är klart att det blir ett dubbelt utanförskap i den här tiden.
corona visar på problem och det man trycker igenom systemet verkligen så man ser ju utanförskapsgrupper. Men det visar också att det går att göra stora förändringar på ganska kort tid. Så jag tycker att det finns lite dubbla känslor i den här situationen. Kan du ge något exempel på en bra förändring? Ja, till exempel så är det här första gången jag är inne i stan sen i mars då, och jag och mitt arbete har fungerat. Så kanske så extremt man inte har det, men man kan ställa om hur man jobbar. Och att arbeta på andra sätt tror jag kan öppna upp potentiellt för fler grupper som kan ha problem med det fysiska till exempel på en arbetsplats och inte behöver vara där. Så att det är både och skulle jag säga här. Man ser brister men det finns också möjligheter. Det här vi pratar om idag pratar vi också om samhällstjänster. Det är liksom en del av att vara en medborgare som du är inne på. Det är ett samhällskontrakt. Jag ska kunna göra de här tjänsterna. Och då tänker jag en fråga kan ju vara att vem ansvarar för att alla kan använda digitala samhällstjänster? Vem vill börja? Ska jag börja? Ja. Jag tror att det blir en samverkan mellan många olika aktörer. Det är såklart att när vi digitaliserar våra samhällstjänster och vi inte har några andra alternativ, då måste ju kunskapen komma in via offentliga medel. För att det är på något sätt ändå det som står i kontraktet, att vi ska ha med alla och alla ska ha tillgång. Sen tror jag inte att det kommer räcka. Jag tror att civilsamhället kommer behöva arbeta med det här. Jag tror att många organisationer, och jag tycker även att privata aktörer ska hjälpa till. För de drar väldigt mycket nytta av den här digitaliseringen och spara pengar. Och då kan man också se till att det finns bra tjänster som funkar för alla. Hur ska samverkan gå till, Nils? Det finns flera sätt att göra. Jag kan också säga att när vi tittar på det här i digitaliseringsrådet så ser vi att det finns massa goda initiativ. Men de är relativt små, tidsbegränsade och inte särskilt samordnade. Så jag tror egentligen, om man ska svara kort, så ska samverkan ske mer med mer resurser över längre tid. Och gärna mot ett gemensamt mål, någon sorts nollvision på det här området. Så det finns massa initiativ, men det är för lite och det är för splittrat. Bra, en sån här dag kan vi passa på att säga att det är faktiskt ypperligt tillfälle då. Så ännu en gång en shoutout som jag brukar säga på min Instagram, en hälsning till alla ni som tittar just nu. Att det kommer ju vara också möjlighet att interagera efteråt på nätet. Vissa kommer vara med i workshops, senare 270 stycken. Så var med och hjälp den här lösningen tillsammans. Så bra. Kerstin, vi vill ha ditt inspel också på denna... för ett område. Ja, jag håller med vad ni har sagt och att det måste vara ett samspel, men att offentliga medel måste komma först i början. Liksom. Men om man tittar på hur det ser ut idag så har man ju lagkrav på offentliga organisationer att de ska ha tillgängliga webbar. Men där behöver man lägga till så att man får mer krav för kognitiv tillgänglighet, för det är någonting som saknas idag. Och det är en grupp som har varit ganska eftersatt, även om man börjar komma ikapp lite grann. Så att... Vill du berätta för oss alla ännu en gång, alltså hur är känslan kring det? Du upplever att kognitiv funktionsnedsättning inte får hänga med riktigt som många andra. Jag vet att frågan brinner för väldigt starkt. Mm. Alltså kognition, det handlar ju om hur man tar emot information, bearbetar den och använder den. Och har man kognitiv eller nedsatt kognitiv förmåga, då kan det bli jättejobbigt om man kommer in på en webb som är dåligt utformad och man kanske inte orkar genomföra det man ska göra. Man klarar inte att betala sin räkning eller deklarera eller vad det kan vara. Så att om vi liksom får en mer tillgänglig webb och även inkluderar. Det handlar så mycket om liksom, hur man utformar innehållet. Att man känner igen sig när man kommer in. Att till exempel menyer alltid finns uppe eller till vänster. Att sökfunktionen ligger uppe till höger till exempel. Kontaktuppgifter kanske i sidfoten. Igenkänning. Det underlättar jättemycket. Igenkänning. Mm. Bra. Tack för ditt arbete. Om vi avslutar med en diskussion om hur det ser ut framåt, vad säger ni? Håller gapet mellan de som är digitalt inkluderade och delaktiga och kan leva, så att säga, om jag använder uttrycket digitalt flytande, kan utnyttja alla tjänster och funktioner, håller det på att bli större eller håller det på att slutas? Vad säger du, Kerstin? Alltså jag är rädd att det håller på att cementeras, att den här klyftan kommer att bestå. För vi ser ju liksom att på de här indikatorerna som vi ser, här att man har låg inkomst när man har en funktionsnedsättning, att man har gått i särskolan och så vidare, att om det inte görs någonting där, och det krävs ju politiska beslut för att göra en förändring när det gäller de sakerna, och att om det inte görs någonting, då tror jag den här klyftan tyvärr kommer att bestå. Så
Okej, du skickar en riktig uppmaning där. Ja, bra. Det gör jag. För Jannike, vi säger ju lätt ibland så här, ja, men det här är bara en åldersfråga, så över tid kommer det här lösas. Men du är inne på att det är ju grupper också, till exempel 50-talister som inte har jobbat med dator, till exempel i yrken i vård eller omsorg. Hur ser du på frågan? Kommer gapet att slutas inom när framtid? Jag tror inte gapet kommer slutas. Jag tror vi har ett väldigt arbete framför oss att just höja kompetensen. Och det går ju väldigt snabbt, utvecklingen. Så att den är ju kontinuerlig, den utmaningen. Den måste vi fortsätta med. Och det som du säger, det är inte alls bara de som är äldre. Utan tittar man på sällanavändarna så finns det många andra åldersgrupper i den här gruppen som då står mycket mer. De känner sig mycket mindre involverade i det digitala samhället. Så att vi ser ju att det här är inte alls bara 75-plussarna som man kanske tidigare pratat om, utan det handlar om mycket större grupper än så. Grymt. Och Nils, är du orolig? Ja och nej, jag vill säga. Först vill jag bara kommentera att det här man är utanför och om gapet stängs eller inte, återigen, det är en process, det är statiskt. Det är aldrig så att vi har stängt gapet, vi kommer alltid behöva arbeta med det här. Men jag är orolig för att det är fortfarande stora grupper som är utanför, och det är jätteviktiga delar av livet som de inte har tillgång till. Och det görs för lite. Därför är jag orolig. Och samtidigt kan jag känna en positivism och en vilja att göra någonting, för det här verktyget kan verkligen stänga gap och inkludera människor. Så vi har, om vi vidtar åtgärder så kan vi göra skillnad. Om vi inte vidtar åtgärder så kommer det också göra skillnad. Så vi har ändå tillsammans makten att arbeta med det här problemet, den här utmaningen, den här möjligheten. Så både och. Så jag sammanfattar att vi behöver verkligen förstå hur ser användningen ut i olika grupper. Vad finns det för kompetensbehov? Hur upplever olika grupper ett utanförskap? Och vad behöver vi göra för riktade insatser och ha för samverkan för att sluta det här gapet? Och det måste vi göra mycket mer av. Det är inget litet arbete. Och det är det den här dagen också ska handla om. Stort tack för att ni var med. Tack så mycket.